Håkan, det är en väldigt viktig match för U21-landslaget, men kanske en viktig match för dig personligen, eller hur ser du på det? Vi pratade i mars och då var du inne på kanske byta bana till näringsliv och sådär. Hur viktig är det för din framtid om du skulle göra ett succé i detta EM:et också? Question for Håkan Eriksson is this is a very important game for the under 21 team, but it's also a very important game for you personally, since you will end after this championship. What are your feelings towards that? Jag tänker inte egentligen något i de banorna. Det är nog lika för oss alla som uppträder det här. En succé ökar marknadsvärdet både för spelare och mig. Men om man går omkring och har fokus på sig själv, då är man fel ute, tycker jag. Jag har ett uppdrag nu att leda det här laget så långt jag kan. Och det är det enda jag tänker på. Jag känner att jag inte har direkt att jag behöver bevisa någonting. Man vet mina styrkor och mina svagheter säkert redan idag. Och jag bara... Det skulle vara väldigt, väldigt roligt att få umgås med det här gänget några veckor till, för vi trivs väldigt bra ihop. Pavel, hur ser du på att förbundet inte förlängde med Håkan? Tycker du att han borde vara het bland andra tränaruppdrag? Question is, what are your opinions on that the Swedish Federation did not prolong the contract of Mr. X? Nu står han här, men det var som jag sa innan och... Det är otroligt tråkigt, för att hans framgångar talar bara för sig själva. Att man inte vill förlänga med en sån tränare. Ja, det får väl de som har tagit det beslutet svara på, helt enkelt. Men jag tycker det är fel beslut och det är fel, helt enkelt. Han har gjort såna framgångar för svensk fotboll som i princip ingen annan har gjort. Och nu har vi börjat bra här också, så förhoppningsvis går det bra för oss också. Men som jag säger, han har säkert några erbjudanden efter detta här som han inte vill avslöja för oss, men... Det borde han ha i alla fall.